trickfilm med extra material. I den här trickfilmen så hoppar jag Alex över väldigt höga saker, bilar och hus och sådär. Det kan man inte göra på riktigt. Så hur har vi då gjort det här? Jo, det gör vi genom att precis när Alex hoppar upp i luften så stannar vi bilden i datorn, klipper ut honom. Sen kan man flytta den utklippta Alex över bilen eller över huset. Så det vi gör nu är att filma Alex lite underifrån och så klipper vi ut honom och lägger in den i den förra bilden. När ni ser att han flyger upp förbi hela huset, 11 våningar upp i luften, då är det egentligen den utklippta lilla Alex som vi filmar här, som vi lägger in i den förra bilden vi filmade. Och sen så klipper vi ihop den med en annan bild som vi filmar på Alex när han landar. Och på så sätt ser det ut som att man hoppar över vad man vill. Man kan hoppa över hela världen faktiskt. Hela jordklotet skulle man kunna göra. Det gör vi inte idag. Du tittar på Barnkanalen.